Tjena igen allihopa. Och hello allihopa. Då var Dogg tillbaka med en ny video för er. Vi ska köra Slither IO första delen idag. Vilket skin ska vi ha i den här videon? Vi tar det skinnet. Så ska vi hitta Dogge. Och det här blir vår allra första Slither IO video. Om den vill komma igång som sagt. Loading, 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 loading. Kom igen nu. Kom igen, Slider IO. Kom igen nu. Så, let's go. Nu kör vi. Och jag har blivit ganska bra på det här spelet. Ganska så bra. Mycket bättre än jag var förr. Ser ni? Ganska bra ändå. Så där ja. Och skulle ni... kommentera om ni vill ha fler Slider IO-videor en annan gång. Kommentera det så jag vet. Så ska jag fixa det på något sätt. Men inte nu under december som händer. För då är det jul december. Då kan jag inte spela in det. För jag vet inget juligt i det här. Men annars får jag köra med ett rött skin som finns i det här. Ja. Var ska jag hitta folk jag kan döda? Och det här är ju... nu, just nu är det... När ni ser så är det speltisdag. Tisdag. Men när jag laddar upp den här så är det... så är... När jag gör den här videon så är det... söndag! Wow! Det där var coolt. Shit, ah. Kom igen, ah. Så, let's go. Nej! Okej. 982 mass. Kör igen. Det blir bra. Så där ja. Alltså, tycker ni att jag borde göra snart? Oh my god, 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 oh my god. Såg ni det skinnet? Jag hatade, hatade, hatade. För det skinnet är det värsta jag vet i hela mitt liv. Det skinnet som ni såg där i videon. Alltså det var förfärligt skin. Det är det skinnet jag hatar i det här spelfacket. I det här speljäklet. Så jag blir alltid nervös när jag ser skinnet. Det är fan ett Halloween skin, det är inte Halloween nu. Och det är en YouTube som det skin. Usch. Nej. Jag gillar inte det skinnet. Det är förfärligt. Usch, det här är någon. Följ efter honom och se. Se var han tar vägen. Och där. Så där ja. Ah. Så där. Ah. Ja. Men det var lite jag ville spela Slider IO idag. Gilla, kommentera och prenumerera. Så kommentera om ni vill ha fler Slider IO videos en annan gång. Så ska jag säga. Hej då. Goodbye. Hej då.